Nu slår jag om grytan. För att göra din vardag både enklare och smartare höst. Jag ska göra ribollita. Det är en toskansk brödsoppa. Men här blir den lite grytigare istället. Ja, nu har jag rört om i den här grytan. En härlig ribollita. Och du är sugen på fler recept på mustiga höstgrytor, tycker du att gå in på citygross.se, för där finns det massa fint att hämta.